Skaraborgs Allehanda rapporterar att en islamkritisk socialsekreterare får jobba kvar. Och det är väl en förbaskad tur. Att förhålla sig kritiskt till bland annat islam är väl en förbannad skyldighet. Det är inte precis nickdockor som tar saker på tro som bevakar samhällets fri- och rättigheter. Eller som trycker utvecklingen framåt. Åtminstone inte längre. Jag brukar trycka på att rätt är rätt och fel är fel, även när man blir kränkt av vad som är rätt. Även om Richard Dawkins orsakar moralpanik varje gång han uttalar sig, så har han fortfarande rätt i sak, allt som oftast. Han är inte politiker, han är skeptiker. Nu råkar personen som är aktuell för den här artikeln inte vara någon Richard Dawkins precis, men det aktualiserar faktiskt konflikten mellan korrekthet och frihet ännu mer. Den som bara säger sånt som får sägas behöver ingen yttrandefrihet. Yttrandefrihet är till för att skydda den som utmanar. Och de som utmanar är både prominenta vetenskapsmän som Dawkins och sverigedemokratiska socialsekreterare i Skövde. Journalisten frågar om kommunen har granskat IT-systemen för att se vad socialsekreteraren gör på arbetstid. Och nog kan man ge sig tusan på att det här är kopplat till att hon tycker fel. Hade hon sagt att falukorv är mat, hade det varit frid och fröjd, trots att det är ett ytterst diskutabelt faktapåstående. Nu råkar jag dela hennes uppfattning om att man ska vara skeptisk till islam, men förmodligen är det här vår absolut enda beröringspunkt. Jag kan nämligen rakryggat säga att man ska vara skeptisk till religion överlag, och jag röstar absolut inte på samma parti som socialsekreteraren. Men igen, varför ska man försvara den som gör påståenden som inte är kontroversiella? Dessa kan göras helt utan yttrandefrihet. Yttrandefrihet på kort sikt är till för individen som vill utmana samhället, och på lång sikt för samhällets bästa. Precis som vetenskap mår bra av att sanningsanspråk får utmanas, mår ett samhälle bra av att dess dogmer får utmanas. Men helst skulle man alltså vilja sparka en socialsekreterare, trots att hon förmodligen inte ens är ett speciellt stort hot. Vi kan bättre än så här.